Tjena! Idag ska jag snacka om en flyglina som är helt ny och som på sätt och vis är väldigt, väldigt annorlunda än allt annat jag har provat i alla fall. Linan kommer från Royal Wolf. Den heter Ambush Short. Och alla ni som redan har provat ambushlinorna vet att de linorna är väldigt, väldigt brutala. De har en väldigt kort klump, vilket gör att det är väldigt, väldigt enkelt att göra underhandskast eller alla kast som startas från vattnet. Den här short-versionen, en kortare version av ambushlinan, kan man ju fråga sig vad man ska ha den till. Och jag brukar lite skämtsamt säga att om man fortsätter med att korta ner klumparna på linorna som man gör idag, så hamnar vi snart där spinnfiskarna är, att vi fiskar med drag. Men skämt åsido, jag ska ta och prova linan här borta och så får vi se hur det funkar. Så häng på här så tar vi en liten utvärdering efter kastandet. Häng med! Hej igen. Ja, då har jag då testat den här Ambush Short-linan. Och det var väldigt, väldigt speciellt att kasta med den. Det var nästan något av en skräckupplevelse att göra ett överhandskast. För att det är nog första gången att jag med ett luftkast kastar ut en hel flyglina, som ni såg här på filmen. Det kändes rätt speciellt, kan jag säga. Det viktiga att tänka på när ni använder den här linan, och det är superviktigt, det är att ni inte använder för korta tafsar. Så jag använde en vanlig polylider på 10 fot. Den var flytande, den jag hade. Och en tippet på ungefär 1,5 meter hade jag. En tippet den hade jag utan tvekan kunnat länga på med minst en meter till. Så det är inga problem. Likaså så bär den här linan olika sorters tippar. Från diverse tillverkare. Jag har provat en Rio Motip på linan. Likaså har jag provat den med OPST:s tippar och det funkar alldeles utmärkt. Så det går naturligtvis att fiska riktigt djupt så länge man hänger på rätt tipp på den här linan. Ja, vad har du den här linan för användningsområden? Varför ska man köpa en sån här lina som är så extrem? Det första är väl kanske att om man vill minska mängden luftkast man gör för att kunna kasta riktigt långt, så är detta naturligtvis ett ypperligt alternativ. Jag ser det till exempel för riktigt blåsiga dagar på kusten där man bara vill komma ut en kanske 15-20 meter utan att behöva vifta så mycket. Då är detta absolut en lina som jag själv kommer använda. Och likaså om man står i väldigt trånga utrymmen där det inte finns plats för att göra ett överhandskast, utan man vill göra ett riktigt långt underhandskast eller switchkast eller liknande, så är detta också en lina att satsa på. Om man använder den till switchspö får man tänka på att använda rätt längd på tipparna då, för annars är risken att man drar upp linan ur vattnet när man ska ankra upp linan. Så tänk på det. Inte för korta tafsar. Så allt som allt kan jag bara rekommendera den här linan. Den är väldigt extrem. Det är inte någonting till var och en. Men den som vill göra det enkelt för sig har hittat en lina här som är klockren. Så lycka till. Hej då!